Tjingeling! Nu så ska vi ha en liten frågestund här. Och innan jag börjar frågestunden, jag måste bara släppa en fantastisk nyhet. Nu är det snart jul och jag har släppt en e-bok som innehåller massa traditionella klassiska julrätter. Och allting är råfod, allting är veganskt. Och vi har liksom typ så här prinskorv, köttbullar, Jansson, långkål, rödkål, massa olika desserter, rödbetssallad. Vi har massa olika såna här saker i den boken. Och den här boken länkar jag där nere, så det är en e-bok så du bara laddar ner den. Och så har du massa goda recept till jul. Så att du kan fortsätta ditt hälsosamma mönster hela december ut. Inga problem. Så att jag vill bara slänga in den lilla boken här innan vi börjar frågestunden. Men nog om det. Nu så ska jag börja frågestunden här. Och det här är frågor från Instagram. Och följer du inte mig på Instagram så gör det. För att ibland så lägger jag ut så här, ja men ställ lite frågor eller någonting. Eller så har du massa härliga tips eller ja, så får du mer information från mig helt enkelt om hälsa och om kost och om allt möjligt, om mat, recept, ja lite allt möjligt lägger jag upp på Instagram helt enkelt. Och jag har 2 konton också, yes. Så vi börjar med frågestunden här. Då ska vi se, jag har skrivit upp allting på en liten lapp här. Så vad är din favoritkombo i en smoothie? Jag är väl ingen jättefan av smoothie, så har jag typ så här frukter som är perfekta som de är. Så vill inte jag mixa ner dem, då vill jag liksom bara äta dem som de är. Men har jag typ lite så här tråkigare frukter, typ banan, kanske äpplen, päron. Ja men då föredrar jag att göra lite recept med dem. Så att i mina smoothies så är det ofta sådana typer av frukter som åker ner i en smoothie. Och jag gillar inte att blanda för mycket saker i mina smoothiesar. Och jag är inte jättefan av gröna smoothiesar heller. Alltså jag gillar att äta grönsaker, jag älskar att äta gröna blad och det är ett perfekt sätt att få i sig det också. Men jag gillar att äta mina grönsaker för sig liksom i en sallad eller soppa istället. Och det som ska vara sött, det ska vara sött liksom. Och, ja, det är lite så jag tänker när jag gör smoothie till mig själv. Det är då jag brukar uppskatta dem som bäst också. Men ibland så kan det bli väldigt coola smakkombinationer när man blandar ner gröna blad i en smoothie. Så att jag har lite olika recept på min hemsida. Bland annat så har jag gjort någon chokladsmoothie med maskrosblad som är helt fantastisk. För maskrosbladen har ju en bitterhet som tar fram kakaon. Så det är lite så jag brukar tänka också. Så det är väl min favorit där. Men det är svårt att svara på riktigt. Det beror lite på vad jag känner för. Om jag vill ha någonting så här uppfriskande eller om jag vill ha något värmande. Alltså någonting uppfriskande skulle kunna vara typ så här, alltså tänkte lite mer citrusaktigt, kanske ananas, mango, apelsin eller någonting typ tropiskt mer eller någonting med mycket bär. Annars som värmande kan vara lite mer typ, tänk dig liksom choklad eller karob eller mesquite. Man kan få coola liksom kolasmaksättningar med använder typ mesquite och kanel och såna här saker. Och macka och sånt. Det beror lite helt på vad jag känner för helt enkelt. Så det är svårt att svara på. Hoppas det var liksom någorlunda hur jag tänker där i alla fall med svaret där. Så vad är dina åsikter om salt? Salt är ju ingenting som det är inte bra att äta salt egentligen. Alltså självklart behöver vi salter, vi behöver mineralsalter, men de kommer ju ifrån frukt och grönt. Så det är därifrån som jag vill ha mina salter ifrån, liksom, mitt natrium om man säger så. Så att salt är någonting som jag tillsätter till maten för att ge det mer smak. Och det är någonting som jag har vant mig av så att jag känner smakerna väldigt naturligt. Så jag brukar inte salta min mat själv när jag bara gör till mig själv så. Sen är det vissa saker, alltså ostar och sånt där, då tycker jag liksom att men det är klart att det ska vara lite salt så. Men det är bara för smaken liksom. Och salt är ju väldigt uttorkande för kroppen så att jag tycker att det känns som att kroppen är i bäst balans när man faktiskt inte tillsätter så mycket salt och sådana här saker. Så salta med måtta och sen så självklart välj rätt salt. Det är jätteviktigt. Och där känner jag också en stor skillnad om man använder typ Himalaya-salt eller Celtic-salt eller sånt här svart sulfursalt. Ja, det är ju en typ av Himalaya-salt. Alltså, eller typ misopasta till exempel. Som man har sett faktiskt att saltet är mer lättabsorbligt när det är i den fermenterade formen. När man använder de typer av salter så känner jag att det inte är riktigt lika uttorkande som om man använder vanligt bordsalt. Det avrekommenderar jag totalt ifrån. Ja, så salta med måtta. Det finns inga bra salter, eller alltså det finns bättre alternativ. Använd dem.
Smaka alltid av maten innan du saltar extra, och smaka gärna av den innan du har saltat överhuvudtaget också. Vissa råfoderrecept behöver man faktiskt inte salt. Alltså, vissa grönsaker är väldigt salta naturligt, typ som spinat och soltorkade tomater. Om de är osaltade, och annars har de mycket salt i sig, då sköljer jag gärna av det innan. Och även liksom rödbete kan ha viss sälta, så man känner av maten lite liksom innan du saltar på i mitt tips. Jag ska göra vegansk sill, men alla recept har ättika. Hur påverkar ättika hälsan? Ättika påverkar hälsan på det sättet att det är extremt uttorkande och extremt försurande. Så att äter du ättika så behöver du kompensera det här på något sätt. Så eftersom det är väldigt uttorkande så behöver du extra mycket vätska. Och extra mycket mineraler skulle jag också vilja säga, eftersom det är försurande. Så du behöver extra mycket basiska mineraler. Så äter du mycket grönsaker ihop med det, okej, då går det ju lite bättre om man säger så. Men jag skulle absolut i alla fall alltså inte använda ättika. Och i så fall kanske istället, om du vill göra den här veganska sillen, ta äppelcidervinäger istället. Som är rå och inte upphettad. Det är inte heller optimalt att använda äppelcidervinäger. Jag brukar inte göra det. Men ibland i vissa recept så kan det ge lite extra. Ofta kan man ersätta det till citron, men då får man tänka på att hållbarheten är inte samma grej riktigt. Och sill, ja, jag kan förstå att det blir inte riktigt samma sillsmak om man inte har ättika. Men testa äppelcidervinäger, det skulle jag verkligen tipsa om, för det är mycket kryddningen där. Citron kan funka, men däremot kan det också göra att den här typiska sillsmaken liksom försvinner lite. Eftersom sill är ju väldigt, alltså det har väldigt mycket av den här syran liksom. Så jag skulle testa att använda äppelcidervinäger i recepten istället och inte ta så mycket ättika, för ättika är verkligen jättestarkt. Men sen äppelcidervinäger är samma sak där, det är väldigt koncentrerat och väldigt liksom, alltså, uttorkande, och det kan störa magen lite, så känn efter, det är inte värt att störa magen om man känner bubblighet och oro i magen efter att man äter det. Då är det bättre att göra andra recept istället. Det beror ju liksom mycket på din grundhälsa också liksom. Man kan göra så mycket goda saker till jul som inte innehåller varken ättika eller äppelcidervinäger. Eller annan vinäger också. Alltså äppelcidervinäger är ju det bästa av det bästa liksom. Så att, yes, då ska vi se. Och för vissa personer kan det till och med kanske vara lite bra också, man vet aldrig. Vad har du för tips för att få i sig grönkål? Jag har hur mycket som helst i trädgården. Wow, lycka hos dig! Det är ju helt fantastiskt. Mitt bästa tips är att du ringer mig och så kan jag bara komma och plocka lite. Nej, jag skojar bara. Mitt bästa tips för grönkål, om du har så mycket att du känner att du inte kan göra åt det är att göra ett stort lass grönkålschips. För att när du har torkat någonting så har du tagit ur vätskan och liksom syret ur det, så att då håller det sig extremt bra utan att liksom oxidera för mycket. Annars kan man frysa det, men det är också bra om man har mycket plats i frysen. Så att jag skulle rekommendera att frysa in mycket, eller att helt enkelt göra grönkålschips av det. Och grönkålschips gör det väldigt enkelt genom att massera in en dressing i grönkålen. Den kan gärna bestå av något fett, för annars så kan de kännas lite fibriga. Så typ kanske olivolja eller något nötsmör, mandelsmör eller tahini eller någonting. Och någon typ av syra är gott, lite citron. Och vissa vill ha lite salt i, kan man ta pyttelite salt så. Kanske om du vill smaksätta med någonting annat, du kan ta vitlök, du kan ta chili, du kan ta näringsjäst och någon ostig smak om du äter det. Ja, lek runt. Gör gärna lite olika smaksättningar när du har så mycket också, så ser du vad du själv gillar bäst, och så får du också lite variation. Så varför inte? Det är väl mina bästa tips. Annars så tycker jag att, alltså jag menar, grönkålssallader är ju gott liksom om den inte är allt för grov. Och grönkålssoppa är jättegott också. Vissa slänger ner grönkål i smoothien. Jag tycker inte det blir jättegott om jag ska vara helt ärlig. Jag tycker grönkål passar bättre i typ, alltså sånt som inte är sött. Men det kan vara en smaksak, vem vet. Så då ska vi se här, nästa fråga. Jag har läst om matkombinationer för att förbättra matsmältningen. Bör vi utesluta att äta nötter ihop med frukt? Bra fråga. Alltså, om du har mycket problem med magen så skulle jag absolut råda dig att inte äta nötter och frukt tills du har läkt din mage. Men när du har läkt din mage så är det inga problem att kombinera fett ihop med frukt om du inte gör det för mycket. Om du inte tar för mycket fett ihop med frukten utan bara lite grann. För tar du för mycket
socker och fett tillsammans i en måltid, så får du problem att absorbera sockret och du kan få upp blodsocker och sådär. Så det rekommenderar jag inte. Men jag vet att många råfoderdesserter innehåller just liksom nötter och frukt tillsammans. Och det är liksom okej att äta, men man kanske inte ska äta för mycket nötter eftersom det är väldigt fett i sig. Sen det här med matkombinationer, det är också någonting som man får känna lite. Det kan vara olika kroppar som reagerar olika på olika saker. Så det är helt enkelt någonting man får känna in lite. Och ni som undrar vad matkombinationer är, det är att man optimerar kombinationen av olika råvaror för att uppnå så bra hälsa och matsmältning som möjligt. Så det kan man läsa på lite om man upplever att man har mycket magproblem till exempel. Så kan man testa att göra så. Och sen kan man återinföra lite om man vill liksom, äta lite annorlunda då någon gång och så. Yes, då ska vi se, vi går på nästa fråga här. Men som sagt, vi behöver inte utesluta det. Och jag ser det lite som så här, nötter är ju ändå en typ av frukt, så att nötter och frukt borde egentligen vara samma kategori. Sen ska man inte äta för mycket vätskerikt med för mycket torkat, bara för att det vätskerika går så mycket mer snabbare genom kroppen. Nötter går egentligen bäst ihop med den typ av frukt som inte är så blöt. Så att om vi säger att nötter, det går till exempel bättre ihop med torkad frukt. Så råbars och sådana där saker, det är faktiskt en ganska bra matkombination. Och frukten hjälper också till lite att smälta nötterna också. Sen ska man inte äta för mycket, och det är ju liksom, det är ganska självklart, du ska inte äta för mycket av någonting. Men, och även banan och dadlar och sådär, lite mer torkade grejer funkar nötter mycket bättre än om man typ jämför med vattenmelon och papaya och sånt där. För det går ju väldigt snabbt genom kroppen och det hydrerar ju väldigt bra annars om man inte har det ihop med fett då. Då tar vi nästa fråga här. Hur äter du en dag när din hälsa är som bäst? Det kan jag faktiskt inte svara på, för grejen är så här. När min hälsa är som bäst, då är det inte att min kost är som bäst. Då är det att allting runt omkring mig är som bäst. Mina jobb är som bäst, mina relationer är som bäst. Jag trivs i livet, jag är på rätt plats, jag har ingen stress, jag sover bra. Då är min hälsa som bäst, och då spelar det inte kosten, alltså det är klart att den spelar roll, men den spelar inte riktigt lika stor roll. Så det skulle jag ta som verkligen prio nummer 1 när jag känner att wow, nu är min hälsa riktigt, riktigt bra. Och då beror det på att de här sakerna är i balans i livet. Sen mår jag alltid bäst när jag äter råfod och frukt och grönt och inte för mycket torkade saker, inte för mycket salt och inte för mycket kombinationer. Utan äter ganska enkel råfod Då mår jag som bäst, och när jag har mycket tillgång till mogna frukter och sådär. Då ska vi se. Vad anser du om glögg? Jag har så svårt att säga nej till det. Ja, det förstår jag. Det är inte lätt på glöggparty att säga nej till glögg. Glögg kan vara väldigt olika beroende på innehåll. Och alltid är det ju socker i. Men socker är inte det största problemet. Utan det största problemet är alla E-nummer och citronsyra och vad det nu är de brukar tillsätta till glöggen. Så titta på innehållsförteckningen. Sen beror det lite på var du är i din hälsoresa också. Och hur din kropp är i övrigt, vilket skick din kropp har och sådär, hur du kan hantera glöggen. Men dricker du glögg, välj alkoholfri, kolla innehållsförteckningen, och i bästa fall, om du har möjlighet, att bjuda på din egen glögg. Jag har förresten ett fantastiskt glöggrecept i min e-bok som jag har länkat där nere, den nya jul-e-boken. Så det kan du kika in på. Och jag menar, glögg är ju också någonting som är väldigt värmande. Så att även om det kanske innehåller lite socker, så kan det ha andra effekter i kroppen som kan vara positiva. Det kan vara varmande, det kan vara bra för cirkulationen. Men vitt socker är någonting som vi ska undvika. Och det är verkligen inte bra att få i sig. Så om du nu ska köpa glögg och inte vill göra din egen, vilket är busenkelt, väldigt, väldigt enkelt om du gör mitt recept. Så titta innehållsförteckningen och köp allt det ekologiskt, är väl mina tips. Och blir du bjuden på glöggpartyt, det beror lite på hur din hälsa är i övrigt. Men så det är lite svårt att svara på, men jag skulle undvika det. Och stå på mig. Man kanske inte träffas för att dricka glögg, man kanske träffas för att umgås med sina vänner till exempel, och då är det som
som man kan sätta in sitt huvud på prio nummer 1 då. Ta lite mandlar, ta lite russin i ditt glas istället för att fylla med glögg. Det har jag gjort flera gånger och det funkar alldeles utmärkt. Det står jag med min lilla kopp och så har jag russin och mandlar i koppen. Why not liksom? Så det var väl mina tips och här har jag svarat på frågorna från min senaste lilla Instagram där. Så ja, vi ses väl till nästa video. Ha det så bra!